What's up savages? Hoppas allting är fantastiskt och att höstfisket har behandlat er ja, lika bra som det har behandlat mig. I och för sig har jag ju mestadels fiskat görs, men det är vad det är. Under hösten så har jag ju tjatat om att vi i december och januari ska börja lansera en massa comebacks. En utav de här comebacksen är den legendariska freestylen. De som känner mig eller så har fiskat med mig, exempelvis folk som var på mina workshops när jag väl drev igenom dem, de vet att det här är det enda betet som jag har tjatat så fruktansvärt mycket om att till och med när jag började jobba i samarbete med Savage Gear, att till och med innan jag skrev på kontraktet så var det ett av mina krav att vi skulle ta tillbaka freestylen. Det här betet, alltså jag kan inte vara mer exalterad över att det här är tillbaka. För att i själva fallet så det marknadsförs som en jerkbait, men detta är inte någon, jo delvis så är det ju det, men i själva fallet så det är verkligen en freestyler. För att ett jerkbete, eller exempelvis som vi säger så här, att skateboardåkarna som ni precis tittade på, eller snowboardåkarna i början, alla deras trick, de är grundade på ett och samma fundament. Exempelvis som ett jerkbait. Det är grundat på att det ska gå höger, vänster, höger, vänster, paus. Men de allra bästa skaterna, de tar den här grunden och sen så gör de någonting eget utav det. Det är freestyle. Detta är inte ett bete som är menat att det ska gå sida till sida konstant. Detta ska gå höger, vänster, upp, ner, hoppa upp i vattnet. Och detta när du okontrollerat bara fiskar hem det med ojämna slag. Men om du däremot väljer att slå hem det i jämna och fina slag, så kan du få det att gå precis som ett vanligt jerkbait, precis under ytan. Höger, vänster, med en härlig paus. Det som gör den nya versionen så fruktansvärt speciell, det är att på insidan av den här så sitter det som en fjäder, och längst ner i fjädern så sitter det en vikt. Så att för varje gång som du skjuter betet genom vattnet så får den här fjädern och vikten vibration, vilket innebär att när betet väl stannar så står betet och vibrerar. Det är sådana där små mikrogrejer som man skulle säga gör så fruktansvärt bra. Och som gör att de flesta beten som han skapar skiljer sig väldigt mycket ifrån ja, det andra på marknaden. För min del så är sanningen som sådan att det här är en riktig kallvattensfavorit. Mest på grund av att du har ett väldigt oradikalt rörelsemönster. Som gör att för varje gång du kastar över ett och samma område så representerar du aldrig samma rörelse. Så det är mer eller mindre nästan omöjligt att fiska det här monotont, med tanke på att den har en tendens att sticka lite hur den vill. Vill du nu exempelvis då ha den här klassiska jerkbait-rörelsen, det enda du behöver göra är att se till att du tar väldigt korta jerks, men de måste vara bestämda. Vi säger att en grej som jag tycker om att göra, det är att exempelvis slå ändbutten emot underarmen. Då vet jag att de blir väldigt, väldigt korta och att stoppet blir distinkt. Gör du så, så kommer den sticka åt sidan och stanna där. Och sen åt sidan och stanna där. Fortsätt så, så har du din walk the dog hela vägen hem. Däremot, du vill inte ha den med de här. Du vill ha walk the dog en liten stund. Och sen så vill du kanske att den svirlar genom vattnet och lägger upp hela sidan. Det är det som gör det här betet så fruktansvärt häftigt. En annan applikation som också gör sig väldigt, väldigt bra på de här specifikt, det är efterleksfiske. För att de här, när du spinner hem dem i fullaste fart och sen bara tvärstannar dem i vattnet, det blir som en betesfisk som har smitit ifrån en predator och sen stannar till för att ta lite luft. Många gånger på efterleken så vill ju gäddorna ha så mycket väsen och ljud som möjligt, men en god förutsättning till att få ett hugg. Då är de här perfekt. För att om du exempelvis
fiska skärgården eller någonting liknande, så kan du alltid ta och byta de här krokarna mot några lättare krokar. Som i sin tur kommer göra att betet mer eller mindre blir helt suspending. Du kan också ha alternativet att ta och hänga på lite tyngre krok, vilket gör att betet sjunker lite fortare. En annan fördel som ni kommer se i slutet av den här videon, som exempelvis Rob gjorde när de var ute och fiskade i Irland på riktigt, riktigt stora djup över betesfisk, det är att du kan med lätthet sätta en vikt här fram. Det förstör inte gången särskilt mycket på betet, utan du får fortfarande din sköna side to side med olika stickningar. Och då effektivt fiska den ner till 5-6, ja, gud vet vilka djup, beroende på hur länge du orkar låta det sjunka. Och som vi strax ska få se nu, så gick det jävligt bra för dem faktiskt. I had the first contact on the new Freestyler V2. It was, yeah, just actually I was trying to get some action, try to feel the lure, and just got a bang up. Yeah, let's try and get one. Oh, oh, it's a meter fish, meter fish. Woohoo! Meter fish. Ready for, are you ready? Dude, everyone's one, everyone's one, ready. 10 plus, 1 10 plus. Get it, dude, what the? Oh my on the God. New Freestyler, boys. Let's go. Oh, come on. And she is not happy. She is fucking big, mate. Oh. Guys, this is a really good fight. It's my first fish on the new Freestyler V2, and it's a cracker. Freestyler V2 kommer till dig i tre storlekar, 16 cm, 13 cm och även en 11 cm som kommer vara en mördare på kustaborren, det lovar jag. Och i ärlighetens namn, vi hade ju kunnat göra värsta fiskevideon med de här betarna nu, men jag kommer fiska skiten ur dem hela våren, eftersom att det här är det utav alla beten som jag har tjatat om. Sen jag började jobba med danskarna så är det här betet jag längtat mest efter.